Långt borta i Värmlands finnskogar så bodde en pojke som heter Ari. Han är 8 år gammal. Och det är så att den här pojken Ari, han går inte i vanlig skola, utan han går i skola hemma hos sin mamma Lovisa. Jag heter Lennart och bor nere i Småland och jag är lärare sedan massor med år tillbaka. Alldeles för länge tycker jag själv. Och jag tycker att skolan är på väg att bli ett förändringsprojekt av stora mått. Och i valet nu här 2002 så är ju skolan en av de hetaste frågorna. Mamma Lovisa, hon har valt att undervisa sitt barn själv. Och det är ett ganska drastiskt beslut, åtminstone här i Sverige. I Sverige ser det ungefär 100, drygt 100 barn som går i vad man kallar för hemskola. Nej. Ja, men kroppen kan ju lukta sig fram även omedvetet. Det tror du, ja. Ja. Du har märkt det, eller? Ja, men en kropp kan ju lukta sig fram omedvetet. I USA däremot är det vanligare, faktiskt 170 gånger vanligare kan man säga. I stora drag. Så det är rätt stor skillnad. Och det gör att jag blev nyfiken på att se hur det här kan fungera. En blåsig dag i maj så beslöt jag mig för att resa upp och besöka Ari och Lovisa i deras stuga uppe i Värmland. Alltså jag undrar ju, varför gör man så här? Vad är det för skäl som får en människa att besluta sig för att ta ett så stort ansvar som det ju faktiskt innebär att ta hand om sitt barns undervisning? Beslutet kommer egentligen först den dagen jag sitter och skriver min ansökan om hemskola. Mm. Men det har ju växt fram väldigt gradvis. Det är ingenting som jag har kommit på över en natt att nu ska jag hemskola. Men jag har alltid varit intresserad av hur man lär sig saker och ting. Vad är det som gör att vissa saker fastnar och andra inte? För jag har själv inte alltid haft det lika lätt. Jag har gått i berg och dal och jag tyckte det var så fascinerande att jag kunde vara jättebra i ett ämne ena stunden och väldigt dålig nästa. Mm, mm. Och så tänkte jag, ska mitt barn få ha det så här också? Och sen såg jag ganska tidigt att jag tycker han är väldigt, väldigt klok och väldigt intelligent. Och då blev jag så fascinerad och så tänkte jag, jag måste verkligen behandla det här varsamt. Fokus, fokus, fokus. Vad var det du sa för någonting? Fokus, fokus, fokus. Vad innebär det, betyder fokus? Det betyder att man fokuserar. Vad menar du med det då? Det betyder att man kan kolla på någonting med båda ögonen samtidigt. Ja. Göra någonting, bara det. Och inget annat emellan. Mm. Precis. Är det det vi gör nu? Det vet jag inte. Kaninen kan inte fokusera. Inte det? Du har en kanin fast den inte här nu. Nej, den kan inte fokusera. Den måste se allting samtidigt. Okej. Okay. Det är det människor inte kan. Du menar se allting samtidigt? Ja. Ja. Det är för svårt. Utan han ska känna sig älskad och han ska känna sig trygg och han ska få lov att skapa fritt. Att han inte avbryts, att han får göra det i sin takt och på sina villkor. Sandröbygga är en slags larv som lever i dammen. Undrar om du kan komma ut, får man se dig? Får man se dig, va? Vad har hänt nu, sa du? Han har kommit ut ur sitt skal. Kan du mycket om sånt här? Jag vet att de gör
att de gör sina skal av sand. Är det därför han heter sandrörbyggare? Ja. Det blir sländor sen. Idag är det jättefint väder. Då går vi ut och sår eller vad det nu är. Och naturen. Jag menar, vi följer naturen på ett annat sätt. Jag tänker på barnen som sitter inne i en skolsal och fröken sitter kanske och läser. Det är jättespännande för dem. Men när det är så här vackert väder, då vill jag ha med dem ute. Då vill jag gå ut i skogen. Och jag vet att jag ska ha kontakt med det som är runt omkring oss här också. Inte bara andra barn utan även äldre människor, bebisar, alla åldrar. Jag vet att man ska umgås med allt. Gräs och björkblad. Och det ska också vara i salladen? Mm. Det kan göra en rätt så god smak. Alltså, säger jag det till Lovisa, då vill hon inte äta. Men när jag inte sagt det, då märker hon det inte. En daggkvapa. Jag växt. Så på morgonen, om man vaknar tidigt, och mitt på dagen kanske kan man få se en droppe som ligger i den. Och det är därifrån den har fått namnet daggkåpa. Det här är alltså den här ängsyran. Och den är en syrlig smak. Den är så här lite syrlig. Och om man gör en sallad av vilda växter, då gör den en skillnad från andra växterna att den är inte lika sträv. Den är mer mjuk i smaken. Så att den är väldigt god att ha i. Du går i skolan hemma alltså? Mm. Ja. Hur är det tycker du då? Bra. Vem är det som är din lärare då? Lovisa, det är min mamma. Ja. Kan hon lära dig det du behöver lära dig tycker du? Ja. Kan du lära dig någonting själv också? Mm. Kan du berätta någonting som du har lärt dig själv? Jag har läst mycket böcker och så. Mm. Det är det jag gör när jag lär mig själv. Vilket är det roligaste ämnet du vet då? Det är insekter. Det är det du tycker du är bäst om? Kan du berätta lite grann om insekter som du tycker är intressanta? Ja, då får jag hämta först. Ja, gör det då. Jag väntar här. Stäng av den. Nej, det är okej. Den kan man få. Mm. Jag har gruppen skalbaggar. Det här är som sagt en liten guldbagge. Och de här också en sån dag på gran, jag kommer inte ihåg vad den heter nu igen. Men i alla fall en liten skalbagge som lever på granträ. Och han flög faktiskt där kastan. Till exempel, jag känner att för hans utveckling just nu så vore det bättre att få in något annat. Du kan göra det. Mm. Du är inte bunden av en timplan. Nej. Jag har en kursplan, men den kan jag ju ändra på hela tiden. Ja, just det. Och när du tar upp de olika kursmomenten, det väljer du själv när det passar och sådär. Ja, och då får vi besök av, så vi fick besök av en holländare. Ja, okej. Okay. När han är här, då är det Holland som gäller. Mm. Då är det in i encyklopedin där och så läser vi och slår och så läser vi om Holland och så tar vi med oss massa böcker från biblioteket och så pumpar vi den här stackars killen då på Holland. Ja.
Och då har han lärt sig det. Mm. Och han kommer hit på en cykel och då får han lära sig lite om cyklar och så vidare. Mm. Så det är mer så. Vi tar det när det kommer. Just det. Mm. Och så vill jag också leva. Mm. Jag vill inte ha en timplan. Hans skolning eller vad ska jag kalla det. Det är mer som ett universitet. Mm. Han går och plockar ämnen. Plötsligt är det något annat djur som rör sig. Oj, oj, oj. Är du klar för den? Ja.